skillnad. Hej allihopa! Här sitter vi i Steve's och ska äta lunch. Jag tog då vatten och dricka kramligt cola. Och vi ska allihopa äta pommes med pommes och kycklingsbett. Alla tog det nästan förutom Hanna som alltid ska sticka ut lite. Hon är inne i en sån period då man känner sig lite osäker på saker och ting. Ursäkta. För att känna sig bekräftad om man vill synas. Andi är idag min tillfälliga pojke. Ja. Så att jag inte känner mig ensam när jag går här på stan. Ja. Och vi ska se på bio, men vi är typ trött på alla bio som vi skulle vilja gå på. Men de var tyvärr slutsålda, det fanns två platser. Och vi tänkte, visst om det var tre, då kunde vi bara liksom, Anton du får inte gå med oss. Men det var det ju liksom bara två, så vi kände att nej. Så då blev det någon annan tredje film som vi testade. Det blir nog jätteroligt tror jag. Sen här kan vi se Anton och Janton med. Som inte vill vara med. Men själv.